51.
2人3人ができたらと思う。Du stärkst där borta. Det är inte alltid bra. Man måste ha varje lokal. Där innan börjar bussparken. Ja. Går jag på linjen? Det här är ju linjen. Men jag måste stämma den. Det här är ju inte det. Ja, det går väl att fram och tillbaka lite olika delar. Ja, men det är hela tiden på som det blir typ för att renovera så. Förmodligen. Om du ser på takisolation så är det inte det bästa. Det är nog läge att ta ner det. Vi kan tända här inne, det är lite mörkt. Vi hade tunnelbanekoppel också. Nej, den till SL alltså. De är här och... Här är spårningskoppel. Jag ser lite tunnelbanekoppel. Ja, ganska skräpigt som sagt var, men så är det ju. Det är ju inte
Ja, ska vi gå tillbaka och kolla till gåsagan?